Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Idag blir det en liten haul. Jag har ju shoppat lite från lite olika hemsidor. Och jag tänkte visa dem för er. Och jag kommer länka alla produkter som jag visar i videon, ifall ni vill kika närmare på dem. Då kan vi börja med det här setet. Märket heter väl I Love, tror jag. Och det beställde jag från Buyers Club. De har ju så här, ja, undrar om det är någon så här quiz varje vecka som man kan vinna typ presentkort och sådär. Så då beställde jag den här. Och sen får man även en gratis produkt varje månad som, ja, man får gratis helt enkelt. Och då var den här lilla jag valde då. Det är en, det står glitter peel off mask med aloe vera, grönt te. Sånt där är en liten provförpackning från Evelyn Cosmetic. Så den fick jag med gratis alltså. Men det dyker in i det här, jag har inte öppnat och jag är så sugen på hur den luktar. Jag ska öppna här. Och om Buyers Club så länkar jag där så man kan bli medlem. Och jag tror att man får 50 kronor i presentkort om man går via min länk. Jag ska kolla upp det ordentligt, men jag tror det är så. I det här lilla kittet så var det en liten body butter. Frosted vanilla. Och jag måste lukta. Åh gud. Shit. Jäklar vad gott den luktar. Ja, och det är 200 ml. Och sen är det en duschtvål i hot chocolate. Får se vad den luktar. Åh gud. Man vill nästan äta den här. Det luktar skitgott. Så det var det kittet. Det luktade skitgott. Och så beställde jag även den här från Indie Beauty. Vad heter det? Makeup Remover. Det är också från Buyers Club. För min är snart slut. Jag kommer inte ihåg vad jag gav för den här. För jag hade lite presentkort kvar. Så det var den. Så beställde jag också en handkräm. Jag har märkt att jag har någon dille på handkräm. Så jag har några stycken nu. Har jag sett. Och det är bara från, vad heter det? Gunnry, säger man så. En oliv. Ja, det var det från Buyers Club i alla fall. Och sen beställde jag en utav juldofterna på Yves Rocher. Det här ska, det står Juicy Berry, men det ska lukta tranbär. Och då är det alltså en shower gel, en handtvål och en handkräm. Och det luktar jättegott, tycker jag. Så det var ju juldoften och de hade rea. Ja, det hade de. Rea, så jag tror jag beställde de här tre sakerna för 100 kronor tror jag det vart. Bara. Så det var ju jättebra. Så jag behöver ju inte köpa tvål på ett bra tag. Och inte handkräm heller. Och
I beställningen från Yves Rocher fick man med en liten prov. Och det är en dagkräm, tror jag. Har jag för mig. Står det? Jo, dagkräm. Ett litet prov. Sen har jag lite masker. Vad beställde jag de här ifrån då? Det är i alla fall från It Skin. Och jag har ju provat några sådana här masker från märket tidigare. Men jag tänkte att jag beställde väl så jag har provat allihopa. Det var en som inte var i lager. Som jag... Ja, jag kunde inte beställa den. Och de här kostar väl runt 20 kronor styck. Men gud, vad beställde jag de här ifrån? Det var nog Apohem, tror jag det var. Jag ska kolla. Ja, det var den lilla haulen. Och jag länkar ju allt nedan. Så får vi se hur alla de här produkterna är. Och det kommer lite fler hauls. För jag väntar på lite paket här och var. Så det kommer några till videos inom kort. Så då får jag tacka för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera och så ses vi i nästa video. Hej då!